Hej! Välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Idag sitter jag med en barley wine. En baronen från Hantverksbryggeriet i Västerås. Som gör jävligt bra öl och supertrevligt. Det jag hade velat gjort är ju att jag hade velat haft en vanlig baronen. För det här är ju alltså romfatslagrad barley wine. Vad kan gå fel? Ja, naturligtvis ingenting. Men jag hade gärna velat haft en originalbaronen och testat och jämfört med. Nu är det så att jag har varit typ på 19 bolag och inte hittat den, men fått tag på den här. Så att jag fan orkar, vem fan vänta. Så att vi måste testa ändå. Har bisittare här, vi borde kunna få ihop en bra deal och en bra tasting av den här, vill jag tänka. Hantverksbryggeriet since 03, apparently. Jag häller upp själv. Det är också extra porrigt när det sitter en sån här grej på. Det är bara så. Det blir lite roligare. Såna saker, om vi tänker oss... precis! Nerdbrewing och de har den här... Plasten, det ska se ut som vax som rinner och också en issue och sånt här. Sådana saker blir roligare, så är det bara. Pohjala har också sånt här. Det var det jag skulle säga, Pohjala. Du får servera sällskapet här. Jag så gärna så. Vackert brunt, inte mycket skum, det måste det inte vara i en barley. Den kommer inte in i bild. Ska jag sitta här och hålla som en idiot? Ja, det kan jag fan göra. Eftersom jag är sådär. Tack. Ja. Du kan inte göra det. Jag gör det. Du ska inte göra det. Jag gör det. Jag sitter där som en idiot så länge och håller i den. För att den ska synas i bild. Eftersom kameran står som en idiot. Vad har vi i aromen? Det är... skön fyllighet, men det är ju inget som sticker ut, eller? Nej. Lite vinöst, lite... Det doftar ju som en barley wine. Ja, men det är ju inget som vi tänker liksom, ja här finns det, det är inte något som är... särskilt. Nej, skön arom, men inte... Nej men så, det doftar fantastiskt men inte något som sticker ut så där som vi kan pinpointa. Hej. Mm. Oj, fyllighet. Toffee. Vad säger man? Ja, jag säger toffee. Skön fyllighet. Jag tycker toffetonen är, jag säger toffetonen, samarbete med Herida Brands. Säger man Herida? Jag säger det. Herida. Ja, Herida. Herida Brands. Ett litet familjeföretag med stort hjärta för rom. Det är korrekt. Jag har varit på någon ölmässa där jag har träffat Herida Brands. supertrevliga. Och ja, de smakar jävligt bra. Romtjosansmiskan därifrån. Så bra att de har en collab här då. Sa du romtjosansmiskan? Jajamän, det sa jag. Hantverk är, ja det vet vi. Det står på sådär. Så läser vi på baksidan den här charmiga lappen. Denna version av baronen är en exklusiv fatlagrad barley wine med inslag av karamell, precis, russin och honung. Jag tycker karamellen är påtaglig här. Denna flaska är framtagen i samarbete med Herida Brands där vi har lånat deras romfat för lagring. Ingredienser behöver vi inte säga.
Den ligger på 13,5% och 33 centiliter då såklart. Baronen 2019, det den här finns i 520 exemplar helt enkelt. Jag tycker kolatonen är jätte... Den är framtoning. Mm. Att den är på 13,5% känns nej, absolut inte. Det är helt bra. Alla smaker tar upp det. Mm. Det är inte den bästa barley winen jag har druckit. Men den är jätteskön. Välbalanserad, fin, jättebehaglig. Minns inte vad jag gav för den här på bolaget. Men den är supertrevlig. Har inte antäppat den. Jag har ju en fusklapp här. Antäppsnittet ligger på 4,12. Och resten har jag sagt. Däremot ska jag se om någon har checkat in den. Vilket jag inte har gjort. Har vi en kod? Kan du söka på den? Är du snäll? Vad har man annars än bisittare till? Jag tänkte som du där, välbalanserad. Den känns så lagom på alla håll och kanter så att den bara rinner ner. Den var njutningsfull. Man kan bara sitta och vara med den. Ja. I stunden. Nej, men du har ju helt rätt. Däremot kan jag tänka att... Vilken årgång? 19 stod det väl, va? 2019. Banan är romfatslagrad 2019. Nej, men... No longer in production. Nej, det är korrekt. Dina vänner har en check-in på en femma. Mina... Ja, en. Vem var det då? Daniel Strömberg. Det var ju otippat. Vi kanske inte... Han kan vara lite partisk, kan vi väl säga. Mm. Så att det behöver vi inte släppa. Jag skulle inte sätta en femma, för den var ingen wow. Men nej, den var väldigt god att bara... Mm. Bara få vara tillsammans med och bara avnjuta. Nej, men du har helt rätt. Den här sitter man jättegärna och suger på. Men du blir inte blown away. En barley one kan du bara känna liksom... Åh jävlar, jag vill bara... Riktigt så är det inte. Det är fortfarande jättebehaglig, men inte sådär. Supertrevlig. Vad sa vi att antäppsnittet var på då? Jag har ju skrivit 4-12. Upp det. 4-12. Vad hamnar vi på då? Jag var inne på, eftersom jag inte har betalat för Untappd så kan jag bara sätta kvartingar. Och då är det ju 4,25 eller 4,5 som gäller. Och jag tror det är mer 4,25 än 4,5 i min värld. Ja, jag tror att det är för mig. Lala? Mm. 4,25. 4,25. Jag kan hålla med där. Jag menar, det är en fyllig smak. Mm. Men ja, som sagt, det är, man har haft lite bättre. Ja, men absolut. Jag har absolut druckit bättre. Men ja. Sen måste vi ju också credda. Jag älskar ju hantverksbry. Här blir det lite att de har snott namnet. Jag gillar hantverksbryggeriet såklart. Jag gillar hantverksbryggerier. Och när de har ett samarbete med någon som håller på med rom och kan hyra in sig på fat på det här viset, så är det jättebra. För det är ju många som bara kör de här billiga bourbon barrels. Då gör man ju det bara för en sak. Här är det ju gjort med kärlek. Här har man ju skaffat ett romfat för att få romfatskaraktären. Det måste också creddats. Mer än bara de som gör vi lägger den här på fat. Vad får vi tag på fat? Vi har någon bourbon barrel. Och bourbon är ju vast och stickigt och tussigt. Det här är ju mer kärlek i. Kärleken kommer inte fram till en femma. Men ja, ni förstår vad jag snackar med. Och vi är ju ganska ensa. Så att 4,25, det är bra. Alltså hantverksbryggeriet och Herida levererar. Tjena, hej! Hej! Thank you.